21 december. Och det är ett alternativ, alternativfrågor i det, så att säga. Jag tycker alltså, det är lite så här småinspirerad amerikansk film när de sitter så här i test och så här, A, B or C, D, E, A, B or C, D, E. Och så är det någon som tänker att okej, okay, nu har han lagt 5 stycken B-svar här nu, nu måste du ha E. Då tänker jag bara ta B i hela provet. Nej. Titta lite grann i den här. Nu ska vi se om den här muspekaren fungerar. Det gör den. Gött. Så det är lite historik från det här i början utav kompendiet. Så min del, när jag var lite yngre, innan snus, öl och cigaretter gjorde sitt, så var jag en annan människa också. Man hade sin förutfattade mening om hur det såg ut i världen. Och man var inte så bekant med det här ordersystem och hur det fungerar när kunder la order och så vidare. Jag var lärling hos en skrintryckare i Arvika och där var jag liksom långt ifrån automation. Allting gjordes automatiskt och ordrar kom in manuellt. Man fick telefonsamtal om att en siffra skulle ändras på en t-shirt eller vad det nu kunde vara. Det var inte så dokumenterande. Och det är egentligen allting som ni lever på idag. Alltså dokumentation, rapporter, information och standarder. Man tänker väldigt ofta att okej, det här är gränssnittet i InDesign, det här är gränssnittet i Illustrator eller vilken programvara det är nu än är. Men ni måste bli varse om det, att det är en dokumentation. Det är någonting som ligger till grund för att inställningarna är satta på just precis det här sättet. Och varför en profil fungerar? Jo, det är för att det är ju människor där som en gång i tiden har mätt in Fogra 39. Och så har man lagt samman massvis av sådana här testresultat och sett hur man då kan få en profil som är väldigt överliggande genom tryckmetoderna och alla papper inom offset. Då har man fått en standard som är rätt så överensstämmande med de flesta typer utav tryck på bestruket slash obestruket papper. Så det måste ni bli på det klara med, att vi jobbar med dokumentationen, vi jobbar med att bevara information för att kunna ta vara på det. Och när det kommer till olika företag då, så har jag ju också skrivit att ni är ju lite grann inne på det här spåret med prepress, och vi har pratat mycket om prepress i prepresskursen och så vidare. Och det här är ett begrepp också som börjar vridas väldigt mycket nu. Ni är inne precis i det här skedet när ni kommer ut nu på arbetsmarknaden, så börjar man prata om att prepress och prepressoperatörer kanske inte är prepressoperatörer längre, utan man börjar vrida den här tjänsten till att det övergår i någonting som istället kallas för service provider, så att säga. Som prepressoperatör idag så sitter man inte och gör ett arbete i 4 timmar, utan man kanske lägger merparten av kraften på att försöka få ut det bästa av data som man får ifrån kunder. Man kanske försöker lägga tid på att öka farten vad gäller processer och arbetssystem och så vidare. Så man kallar det alltså för en typ av service provider. Och den här personen som är service provider, det är en människa som har väldigt god förståelse om hur de här små automatiska processerna inom företaget fungerar för att ge en mer tidseffektiv aspekt när det kommer till olika jobb. Och det här betyder att den här personen också har en väldigt bra bild av den här kedjan som finns inom företaget. Så här ser vi på skolan idag, mer eller mindre. Vi har en hubb vad gäller allt inom prepress. Vi har en form av nav där vi kan skicka iväg pdf för rippning. Vi kan bestämma om de ska splittas. Vi kan tala om att det finns studenter här på skolan som gör ett jobb som ska tryckas och så vidare. All den informationen samlas här. Men varifrån kommer den här informationen? Den samlas exempelvis inom intranät. Vi har ett ordersystem på skolan. Vi kan ta in information genom mail. Vi har en webbsida som vi mer eller mindre kan hämta information ifrån. Och vi har en molntjänst också utöver det här. En stor grafisk plattform som är som en form av originalintag, kan man säga. Det betyder att ni kan sitta hemma hos er, hämta hem original
lämna dem tillbaka till skolan. Och det här, den här plattformen kommunicerar fortfarande med navet då. Och det som är väldigt noga när man sysslar med automation, det är att man bevarar kärnvärdet i organisationen. Det, på senare tid så är det många som säger till mig att men Volvo har haft sina kärnvärden sedan 1922. Jo, men varför har de kvar dem i så fall då? Om det inte är så att de är standard. Volvo har ju jobbat väldigt hårt med att bevara de här kärnvärdena för att mata in det liksom i varumärkets kontext. Jag tror många av er här tänker precis som jag när man tänker Volvo, att det innebär trygghet. Det är en bil som är rejäl, funkar alltid, man kan köra säkert i den och så vidare. Det är någonting som har matats in i oss. Och Volvo skulle försöka trycka in pengar till att automatisera processer för att få krocktester igenom snabbare och så vidare. Då skulle ju det generera en negativ effekt så småningom. Eftersom att det är någonting som påverkar det här kärnvärdet. Samma sak gäller inom Keypress. Det finns företag idag som jobbar kanske inte alls så automatiserat som andra företag gör. Och det beror helt enkelt på att de har fokus på ett annat kärnvärde. Där jag kommer ifrån så var man väldigt, väldigt noga på att bevara kärnvärdet kvalitet runt olika typer av dekorer. Vilket innebar att vi la ganska mycket tid på att göra retro. Däremot så automatiserade vi väldigt mycket av orderintaget. Vi automatiserade väldigt mycket av korrekturdelar och så vidare. Men just själva jobbet som vi gjorde, det hamnade alltid i fokus. Och där försökte vi lägga så mycket manuell prägel som möjligt för att göra jobbet så bra som möjligt. Det man ofta vill med automation, och det här nämner man väldigt ofta inom den tunga industrin, det är att man ska försöka få bort arbetskraft. Alltså att man har en robot som gör någonting. Man automatiserar bort saker och ting genom att sätta in en robot istället. Det innebär att den mänskliga handen försvinner. Det finns en process som inte längre behövs göras för hand, utan den görs av en robot. Det kan vara så simpla grejer som att klistra en etikett. För man vet att etiketten hamnar på exakt samma ställe varenda gång. Och då vet man också att den här skannern som finns i England skannar etiketten i exakt samma position varje gång. Så man har uteslutit fel. Det finns inte någon som kan komma in en fredag och sätta etiketten på vänster överhörn. Så felaktigheter är den främsta orsaken till att man vill automatisera. Och inom den grafiska branschen så vet ni att det finns ju kritiska moment. Eller hur? Kan ni nämna några förslag? Någonting som absolut inte får bli fel. Det måste ni kunna, tänker jag. Någonting, om ni ska köpa en vara på ICA. Streckkoden, ja, precis. Om det inte finns en streckkod på ett magasin, ja, det innebär att det är en gratis tidning egentligen. Vem ska kunna registrera den eller ta betalt för den? Streckkoden är en jätteviktig del av det. Men det kan även vara så simpla saker som att linjer inte får vara så tunna. Så att de missar sin tryckpress, eller att man kanske har en serif som inte ens hänger med. Då måste man ju ha hjälp ibland utav maskiner eller program som kan tala om när någonting inte är som det ska. Sen börjar vi gräva oss djupare ner. När det exempelvis kommer till databaser och formulärdata och sånt här, då börjar man prata webb rent utav, väldigt ofta. Men en databas finns precis som på webben, så kan den ligga lokalt på er dator. Den kan ligga på en server i Sunne kommun. Alla ni är ju inplockade i en databas. Ni ligger i en lista av användare på en server i Sunne kommun. Och där kan vi hämta och ställa in olika specifikationer för vilka rättigheter ni har och så vidare. Och i de här databaserna som kan ligga såväl på webben som på er dator i form av ett Excel dokument, så kan man också få ut olika typer av mönster. Det ni gör, precis som här i Sunne kommun, så kan det registreras. Och så fort det börjar registreras, då kan man ju också börja skönja mönster såklart. Det är ju det som ofta dyker upp på webben när ni får en annons. Och bara, åh, hur visste den här annonsen att jag var så intresserad av det här? Det finns
en form av program som registrerar er väg här, som registrerar ert mönster. Formulärdata är en form av data som inte registreras på samma sätt, utan det är en data som ni själva aktivt matar in. Data som kommer in genom ett formulär, och det behöver inte heller ligga på webben, utan det kan ju vara något som sparas in i direkta PDF-dokument till exempel. Någonting vi kommer titta lite grann på redan idag, det är det här med aktiva mappar, eller hot folders som det också kallas för. Mappkommandon kallas det i Automator. Det är en ganska enkel process och ganska rolig också, för att så fort man stoppar någonting i en mapp, då sätts det igång, och med hjälp av den programvara som har aktiverat den här mappen så kan man alltså få ut olika typer av funktionalitet. Det betyder att saker och ting som hamnar i min hämtarfil i mapp kan forslas iväg till en annan mapp som jag hellre vill att materialet lägger sig i. Och så här ser det ut då. Och vi ska kika på makron idag också. Makron i Photoshop först och främst. Jag tänkte att det är väldigt trevligt om vi reducerar processen i avancerad retusch. Eftersom att det finns ju saker där som exempelvis hög och lågfrekvent skärpa. Vi har hög och lågfrekvent separation av exempelvis hud då, där man vill ha textur och färg i två separata lager. Såna här saker kan man sitta och göra 20 olika steg för i Photoshop. Men vi ska reducera det till ett enda, vilket är mycket mer användbart för att spara tid. Skript är en lite mer avancerad form av makron kan man säga. Där kan man åberopa olika typer av funktioner genom att gå ner i förgreningen av olika funktioner i programvaran. Så kan man alltså tala om för Photoshop att hämta en dialogruta, och i den här dialogrutan vill jag ha den här funktionen, och den här funktionen vill jag styra genom det och det och det. Då kan man vara lite mer specifik. En variabel, kanske inte alla kommer att stöta på direkt, eller känna på hur det här är då. Vi är tillbaka på mattenivå här. Men en variabel i sådana här sammanhang när det kommer till databaser och makron och så vidare kommer bli relevant förr eller senare. Och man kan sätta in sig på en ganska låg nivå för att förstå ganska snabbt. Det handlar ju egentligen om ett namngivet objekt som man byter ut. Exempelvis så finns ju variabel i hur många programmeringsspråk som helst. Exempelvis som JavaScript eller POP. Där man då i det här fallet, här har jag en namngiven variabel som heter x. X ska bytas ut med Broby grafiska. Och det kan jag alltså ange när x ska bytas ut. Det är kanske så att den här variabeln ska loopas. Så om vi har 150 stycken studenter i en databas, då kan jag tala om att den här ska loopas 150 gånger. Då kommer vi kanske få ut 150 pdf-er med hej Anton, hej Gabriella, hej Margareta och så vidare. XML är ett utbytesformat, mer eller mindre. Med hjälp av XML så kan man kommunicera med väldigt många olika plattformar. Och de här XML-filerna kan man generera på webben, genom Excel, genom i stort sett vad som helst. Och det är väldigt likt HTML. Det har ni pratat lite grann med Peter om, va? Om ni tänker på HTML så har ni en head-tag, ni har en body-tag, ni kanske har en font-tag. Men i XML så är de här taggarna öppna, vilket betyder att jag kan egentligen skriva barcode och så nummerkombinationen och så avslutar jag barcode. Så länge som det finns en namngiven och översättande del i programvaran som mottar den här informationen, så kan jag göra mig nytta utav de här olika taggarna. Och om ni pratar med Henrik på Mille, det gjorde ni va? I början av kursen. Han är ju jätteintresserad av det här med automationen och väldigt duktig på området. Och han har ju jobbat mycket med GMF, GDF. Och det är ingen stor skillnad mellan XML och GDF. GDF är istället en fil som är lite mer begränsad skulle man kunna säga.
Så att det är ungefär som en Excel-fil, ett XML-fil. Men precis som i HTML så har man begränsat användaren genom att säga att du får bara använda inks, du får bara använda barcode, du får bara använda notes och så vidare. Och det är just på grund av att man vill göra den här processen kort inom den grafiska branschen. När man gjorde JDF på Adobe så var man medveten om det här problemet. Så med andra ord försökte man skapa ett format som bara innehöll taggar som berör den grafiska branschen. Så genom en JDF-fil kan man exempelvis tala om hur en utskjutningsmall ska se ut, hur många sidor boken ska innehålla, vilket omslag och så vidare. GMF, JDF står det. GMF är den förlängda armen. Det är egentligen samma sak. Men man måste använda GMF om man ska kommunicera genom webben, såsom HTTP exempelvis. Asset Management System är ett system som används mer eller mindre för att hantera underlag på. Eller, som i vårt fall, grafiskt underlag. Man använder den här plattformen för att ladda upp original, för att ta emot dekorer som är färdiga för tryck och så vidare. Och man kan hantera kommunikationer runt designen på den här plattformen. Och såna här plattformar är vanligtvis gjorda av företag i branschen då, som Esko och Hybrid Software. Det finns också en programvara som heter Zenshell, som är bland Oriflame. Och de här kan vara hur stora som helst, de kan vara jättesmå också. Men när de stora så kan de täcka som vitt spann så att de till och med svorslar ut en web-to-print-lösning. Så som när man går in på Vistaprint exempelvis. Och slutligen då, MIS-system. Management Information System. MIS och AMS måste man hålla isär. Kommer man till en arbetsplats där man säger att man har ett MIS och AMS-system. Och säger man samma sak om MIS och AMS-systemet så uppfattar jag det som att man inte riktigt har klargjort var någonstans informationen ska ligga. För alla dekorer, alla jobb har information runt omkring sig. Det betyder alltså vem är beställare, när ska det köras, hur ska det streckkoden hanteras, finns det övrig information och så vidare. Ni vet att dekoren idag, det är en så otroligt liten del utav ett projekt. Det finns så mycket annat som ligger runt projektet och all den här informationen vill man då spara ner i en form utav informationssystem. Och genom det här informationssystemet så kan man knyta an till produkter eller knyta an till dekorer som kanske ligger i ett AMS-system eller som ligger på något annat ställe. Det här är ett litet exempel som jag har ritat för hand. Och det kanske ser plojigt ut. Men det här är bra mycket bättre att visa för en arbetsgivare än vad en statisk text är. För de som kommer sitta ovan er eller om de jobbar på en större organisation kommer inte alls ha förståelse för de här parametrarna. De bryr sig inte. Det finns inte i deras värld att de skulle kunna spara tid genom såna här saker på ett sådant sätt. Men om man visualiserar ett arbetsflöde eller om man gör det väldigt tydligt på hur man kan spara tid och framförallt då pengar, så kan man också få HR-avdelningar eller arbetsgivare, ledningen och deras strategi att acceptera såna här former av automation. Och då kommer ni också få tiden för att jobba med det. Om ni kommer in på exempelvis en reklambyrå och så frågar ni dem, har inte ni live preflight i InDesign? Nej, säger de. Det har vi aldrig bytt oss om. Har ni någonsin fel? Alltså, händer det att ni får tillbaka pdf för att de är felaktiga? Jo, det händer, säger de då. Okej, men om jag då lägger en dag på att göra en live pre-flight åt er, så skulle vi kunna spara så här och så här och så här mycket. Skulle ni acceptera att jag får jobba med det en dag? Ja, visst, säger de då. För det är ju någonting som besparar om pengar och möda i framtiden. Så det är inte alla gånger man behöver rita en sån här karta, men man behöver kanske i alla fall statuera sin idé på ett sätt så alla förstår. Och det är också det jag försöker göra, ska jag säga. Ni är ju så otroligt
ni är ju såna talanger när det gäller dekor och när det gäller design. Ni har gjort otroligt fina saker. Men ni måste också vara medvetna om att den del ni gör utav ett projekt är så oerhört liten i omfång till allt det andra som finns runt omkring. Vi har marknadsavdelningar, vi har R&D-avdelningar, näringsdepartement. Ja, det finns oerhört många parametrar. Bara liksom tryckintaget i den tidpunkten, vart befinner man sig då? Lukas hand har ju väldigt mycket färg och försöker få er att förstå färghantering och hur den kan skötas genom manuella drag så att säga. När man går in i exempelvis digitalpressen och försöker sätta sig in i okej, hur fungerar färgen här nu då? Vad får jag för resultat? Det viktiga där är att ni kan dokumentera vad ni gör. Att ni hela tiden gör dokumentation och att ni kan lägga ut en rapport. För när ni kan göra det så kan ni också automatisera den här dokumentationen senare. Ni kan tala om att så här vill jag ha det. Just eftersom att jag vet att det kommer bli så här då varje gång. Nu ska jag sluta tjata. Jag tycker ni kan öppna upp Automator på er dator. In under program så ligger en liten robot. Automator. Inte Gnidl, tyvärr. Automator är också ganska rolig. Han är väldigt snäll. Däremot har jag märkt att ibland så finns det vissa rättighetsfrågor och andra bekymmer som kan ställa till det för oss här när vi jobbar med det här programmet i skolan. Men vi ska försöka kringgå det också. Här finns det 8 olika ikoner och då finns det såklart olika tjänster, olika typer av automation man kan göra för att korta processen. Och den allra första är ett normalt arbetsflöde. Program som man kan försöka gå in och skapa automation genom olika former av tjänster, instegsfiler till utskrift. Det finns till och med dikteringskommandon här att man kan snacka i mitten och säga gör så och så. Men jag är lite tveksam till hur det fungerar. Det kanske fungerar jättebra. Sen finns också mappkommando, vilket är det enda jag har använt i Automator. Så jag tycker vi ska kolla på det. Jag väljer mappkommando. Och först och främst så är det väldigt bra att spara ner den här, eller spara namnet för den så att säga, spara processen. Namnlöst kunde inte sparas. Nej, okej. Okay. Jag förstår. Det var lite intressant. Då gör jag kanske lite högre först då innan jag sparar ner den här. Här har vi kategorilistan till vänster. Det finns olika saker av förenkling man kan utföra. Och sen så kan man också söka efter olika typer av funktioner här ute i listan. In under filer och mappar har man såna här enkla saker som Finder kan utföra. Exempelvis som att duplicera, hämta, hitta, kopiera och så vidare. Standardfunktionalitet, mer eller mindre. Det kan ju exempelvis vara så att jag vill märka om min fil eller döpa om min fil som jag hämtar ner från nätet. Och då kan det ju vara bra om jag exempelvis säger att jag ska flytta ett Finder-objekt. Och då måste jag först välja en mapp här. Så jag väljer annan. Och då väljer jag den här mappen hämtade filer. Och de ska flyttas till en mapp på skrivbordet. Så jag väljer annan här. Ny mapp. Nya filer kan jag döpa den till. Välj. Och så säger den också ersätter befintliga filer. Men det skippar jag den här gången. Nu ska jag se om jag kan spara den här. Japp. Det, om jag börjar köra här nu rakt av så misstänker jag att jag kommer få problem. Det står hämta angivna Finder-filer fungerar inte. Och så är det nog dessvärre många av er som kommer att få.
det här programmet består av väldigt mycket problemlösning och experimenterande. Det kan jag genast utvika. Men om jag smiter iväg en stund till, nu ska vi se om jag kan nå användaren här. Gå och jag går till dator. Nu ska vi se om är det Macintosh HD kanske. Användare. Min användare. Och här under så ska jag väl ha hämtade filer. Ja. Om jag högerklickar på den här mappen hämtade filer, där jag då skulle få in mina filer, så har jag här en flik som heter inställningar för mappkommandon. Och den här behöver man titta på då. Nu säger faktiskt den här så som jag vill att den ska säga. Downloads, alltså att det är ett mappkommando på den här mappen. Och den kommer använda det här skriptet. Som jag då har döpt till. Det är det rätta. Eller ja, det är den rätta uppställningen här då för att det ska ha möjlighet att fungera. Så om jag går tillbaka till mitt arbetsflöde. Så ja, det funkar inget vidare. Men om jag nu lägger en fil här i hämtade filer. Jag ska öppna den här i Finder, den här mappen. Och så ska jag plocka ur det jag har, tänkte jag. Så där. Och nu ska jag börja med att prova att lägga den här logotypen i hämtade filer. Och då lägger den en mapp i hämtade filer som heter nya filer. Och där läggs den här. Vilket känns lite bökigt kanske. Så då har jag nog gjort någonting fel. Har jag skapat den mappen i hämtade filer? Det var ju spännande. Annan. Okej, skrivbord. Ny mapp. Nya filer. Skapa. Välj. Så där. Så jag sparar. Och så provar jag den här igen då får vi se. Öppnar den här och sen så lägger jag min påse här och nu ser ni att den försvinner. Då ska den förhoppningsvis ligga i nya filer här då. Och där ligger den. Och jag kan ju bygga på det här arbetsflödet. Om jag nu exempelvis vill namnge den då till någonting, byt namn på Finder-objekt. Åtgärden byter namn på överförda Finder-objekt. Vill du lägga till åtgärden kopiera Finder-objekt? Och det säger den väl för att den kanske vill säkerhetsställa mig om att jag inte byter namn på någonting som jag inte vill byta namn på. Men det vill jag. Nej, det finns inte på PC. Jag har faktiskt försökt hitta liknande på Jan. Men det har haft väldigt svårt att göra det. På PC har jag skrivit min egen skrift. Och det finns små varianter kan man säga. Som gör att du kan exempelvis lägga i mapp och få en utskrift. Men du får inte alla de här alternativen. Vilket är lite trist för det är ett väldigt bra program. Och då vill jag lägga datum och tid. Skapat där och så vidare. Plats före namnet, så nu har jag ett exempel på hur mitt nya filnamn kommer att vara här. Jag sparar, stänger ner, så öppnar jag den här hämtade filer. Så provar jag att lägga in påsen igen. Den flyttas till nya filer och där har den bytt namn. Jag vill att vi tar en liten stund och så kollar ni igenom Automator lite grann och letar igenom funktioner och såna här saker som ni själva skulle vara intresserade av att använda för att automatisera er arbetsgång. Så jag pausar filmen där.